Idag ska Victor göra det omöjliga och spendera 10 timmar i VR. Vänta, jag vill ju bara... Klockan tickar, Victor. Nej, men då klockan tickar, det är från jag sätter på mig den. Jag ska bara... Nej! Nu är Victor äntligen i VR. Nu ser jag dig. Vänta, det är någon åkra. Jag hör att du går omkring. Okej, aj! Nej, Victor! Jag har ingen penis, men. Den är 10 nu. När klockan är 8 ikväll, då har du varit här inne i 10 timmar. Okej. Ja, men det här kommer inte vara något problem. Jag älskar att vara här. Jag har ju mig själv att titta på. Emil! Alltså, du är här, ja. Du är här. Ah, min arm! Min arm! Men då lämnar vi dig här, då. Okej, Victor har ju flera gånger tidigare lyckats göra saker i 10 timmar. Han har lyckats bovla i 10 timmar, han har lyckats hoppa studsmatta i 10 timmar. Men det han inte vet är att den här gången så kommer jag försöka göra det så svårt det bara går för honom. Jag tänkte att vi ska börja med ett spel som heter Gorilla Tag. Jag tror att han kommer tycka att det här är ganska kul i början, men det känns som ett spel som han blir otroligt illamående av. Hur är det nu? Hallå? Okej, okay, jag är en sorts gorilla! Han kanske tycker att det här spelet är lite för roligt, typ. Det känns som att han tycker att han är ganska mycket coolare än vad vi vet att han är, liksom. Åh, jävlar, gorilla! Jävlar! Det är andra där ju! Oh my god! Ah! Jag tror att han börjar må illa. Hello! I'm on fire! Men nu blev han ju någon lava-person. Ja, vad fan. Do you hear me? Hello? Hello, how do you get that church? Jag tror inte att man har mig. Allihopa, titta på mig nu! You're Michael Jackson. Oh, it's Michael Jackson! No! Not here, Michael Jackson! Where are the kids? Här får du. Sorry. Very nice. Jag tänkte att han skulle bli illamående av det här spelet. Men det verkar bara som att han har kul. Så jag har en annan idé. You want some taste? Mmm, so good, so good! Oh! Det är som att jag är på en lekpark, jag känner mig äcklig! Eva, lyssna på mig! Lyssna på mig, du måste ta mig härifrån, Emil. Du måste ta mig härifrån, det är en massa barn här. Jag vet inte det här, sa Eva. Och där är du. Det var inte jag, Victor! Men Victor, jag har ju försökt pranka dig här. Aj! Jag har lagt ut lekbitar runt över hela golvet, runt om. Du har alltid lyckats gå precis bredvid dem. Hur länge tror du att du har varit inne i VR-världen just nu? En timme. Det stämmer. Klockan är 11. Dags att göra det här ännu lite svårare. Hur svårare? Emil! Nu gick han igen. Varför? Du kan inte bara komma in och gå! Jag tänker om jag sätter på den här, så då borde han ju börja må illa i alla fall. Ja. Åh, det har varit det nu. Oh my god, åh! Åh! Hello! Jävlar, jag blir helt yr i huvudet alltså. Oh my god, nu kommer det! Kör! Åh ja, det känns helt sjukt. Alltså, det känns som att jag ramlar. Jag tror att han börjar må illa. Det känns helt backat på huvudet alltså. Det känns som att hela rummet snurrar runt. Oj, jävlar, det känns som det är på riktigt! Okej, det känns som att han klarar det här lite för enkelt. Så jag ska försöka hitta ännu jobbigare Berdalmanor. Och så hoppas vi att det är någonting som gör det jobbigt för han. Welcome to YouTube channel 3D VR 360. Åh, jävlar! Nu är jag i en rollercoaster! Åh, det här känns mycket värre! Åh, my god! Virtual reality is a medium with the ability to be Jag vet vad VR är, behöver inte berätta det för mig. Jag har sett experiences. Oj jävlar, oj. Åh gud, jag blir jävla sjuk. Gäller det Batman? Ens hjärna blir helt uppfackad, för det känns som att jag ska trycka spaken typ. Och sen när jag inte gör det så blir hjärnan helt förvirrad. Oh my god. Hur länge ska jag hålla på? Oh, you made it. I'm so thrilled. Oh, Jokern. Here we go. Oh my god. Nej, inte en till. Jag tycker det är lite fastspännande nu. Det är ju livsfarligt. Vi kan spritta som jag kommer att spy. Jag kommer att spy när jag spänns. Jävla dinosaurie! Wow, titta på den här animationen.
Jag kan inte ens förklara. Jag kan inte förklara hur viktigt det här är. Vad är det du sa det? Det kanske känns lite bättre ifall jag ligger ner. Det känns inte bättre. I hope you enjoyed the ride. Käften, det gjorde jag inte! Snälla, ingen mer. Ingen mer. Nu tror jag att jag hittat den absolut jobbigaste. Jag tycker det var jobbigt att titta på den bara på YouTube, så jag tror att det här kommer vara riktigt vidrigt för Viktor. Nej, det igen! Nej. Oh my god, jag mår illa av det här bara. Nej! Oh my god. Nu, stopp, stopp, stopp. Och där var det stopp. Ja, nu stopp. Stopp! Hatar det här. Hur länge har den på? Nu. Nu stannar den. Ja! Okej, Viktor, hur kändes det där? Ingen mer. Du har åkt Meridalbanan nu i snart en timme, Viktor. Det är fortfarande 8 timmar kvar. Jag har på spi. Du kan ju upp nu. Nej, nu tycker jag, kan jag inte få vapen en bara? Om du lyckas hitta diamant i Minecraft VR på 30 minuter, Viktor, då kan du få vara på en äng. Okej. Bara av dig. Jag är lite taggad. Jo, jag är jättetaggad. Minecraft! Oh! Jävlar! Jag har 30 minuter på mig att hitta diamant. Då får jag upp en äng. Oh! Oh, jävlar, det känns att springa runt. Fokus, Viktor, fokus. Där är träd. Träd försöker jag hitta. Så om man har hittat diamant inom 30 minuter, då kommer man få spendera tid på en äng. Det är med till mig! Men har han inte lyckats, då blir det någonting helt annat. Jag ser ju vad jag har för... Nice! Och sen så... Boom, baby! Här är min boss, här kan jag ha boss. Jag mår illa, jag mår illa. Bam. Pickaxe, motherfuckers! Svärd! Nice! Nu är det mindre än 25 minuter kvar. Han måste hinna smälta iron. Ja. För att kunna hugga diamant. Och sen hitta diamond. Alltså, jag tror inte han kommer lyckas med det här. Jag är på storage! Ja! Snart har en tredjedel av tiden gått. Nej, men det tog ju bara, det tog ju för fan. Lägga till. Där är ull. Ja. Ja. Okej, nu. Ner i grottan. Men problemet är att han ska långt ner också. Alltså diamonds är ju långt ner. Ja, men så fort han har iron så kan han ju bara fokusera på det. Ja. Det är inte omöjligt att han lyckas. Nej. Jag vill kol. Ah! Där! Och Yeti kan reach her! Yeti has made the advancement. Easy! Det är cool! Ja då! Ah! Nej! Nu dör han tror jag. Nej! 14 minuter kvar. Där! Han dör den. Fuck, nu har han kol också. Nu kan han ju göra iron. Jag kommer inte hinna gräva där. Jag måste upp igen, jag måste hitta något skepp. Ut till havs. Simma! Jag tror att han letar efter ett så här undervattenstempel typ. Men han hade ju iron. Nu kör han. Kör för dig, Jimmy. Nej! Han kommer ju drunkna nu. Ja, det kommer han. Kom igen. Någonting. Han har ju inte heller någon iron pickaxe. Nej! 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 Det är 9 minuter kvar. Jag har förlorat allt. Min enda chans nu är att du kan hitta ett skepp och sånt. 4 minuter och 40 sekunder kvar. Och det verkar som att han har hittat ett till tempel här. Finns det en kista? Annars han... Du, det är en kista där. Kom igen. Chest. Nej, det är den här då. Det är fel. Han har fastnat, tror jag. _yeti. Nej! Han är bara nära. Han har hittat något sådär, men det är bara 40 sekunder kvar. Är det där han var? Ja, där. Han dog förut. Ja. Här är mer saker. Tiden är ute, Viktor! Nej! Jag hittade en emerald, Viktor. Ja. Men det var inte det jag ville ha. Fan! Jag ville så gärna ge dig en vacker äng. Ja. Men nu har jag inget annat val. Nej. Nej, vadå? Det här känns bäst. Okej, Viktor. Är jag i en park? Ja, Viktor. Wow! Jag har tänkt att du har klarat det ganska länge nu, men du har ju inte ätit någonting. Nej. Och därför tänkte jag ge dig någonting att äta. Och för att den här VR-upplevelsen ska bli så verklig som möjligt, så att du verkligen blir immersed, ja, så tänker jag att du ska äta samma sak i verkligheten som du äter i VR. Och då gräs? Det enda jag kunde hitta som man kunde äta i VR är donuts. Då finns det
Ja, här finns ju donuts, Emil! Ja, det finns lite donuts där. Jag ska se om det här gör VR-upplevelsen ännu mer verklig för dig. Och så för den mot din mun. Känns det som att du blir mer liksom immersed i spelet nu? Typ ändå! Är det nice? Det här bästa VR-upplevelsen har jag haft en till. Jag har mer! Testa igen, Victor. Ät en donut. Tack inte mig nu. Nej. Varför blev du så blött, Victor? Känns det konstigt att äta något annat? Ja, men det är ingen donut. Det var ett äpple. Jag känner faktiskt, jag har fått lite mer energi nu. Ja, du är redo för att kanske göra något mer. Jag kan inte bara vara här. Det är dock tyvärr att du har fått ett väldigt viktigt uppdrag, Victor. Nej. Mm. Det är en person som har ringt och de har tyvärr fått ett hus som har blivit lite hemsökt. Nej! Nej, men ta av dig VR-headsetet då. Nej. Så slipper du. Nej, men då blir det hemsökt hus nu. Nej! Okej, nu ska Victor köra Phasmophobia. Och om han lyckas klara en bana, då kommer han få en till donut. Men det är väl bara... Jag är inte rädd för någonting. Okej, vad fan ska jag göra nu då? Den är inte här. Detect a paranormal sound with a parabolic microphone. Jag vet inte vad som är vad. Vad är en parabolic microphone? Spirit box. Jag fattar ingenting. Ja, fuck it. Okej, nu kör vi. Jävlar om det var. Nu, nice, nu ser jag. Hallå! Nice. Jävlar, det funkar! Vad gillar. Nej! Duschen! Jävlar, det börjar kännas lite läskigt nu. Äckligt. Det känns jätteäckligt. The Odyssey! Jävlar, han är så klassiker den här. Är det PewDiePie som bor här, eller? Jävla äckligt! Jävla äckligt! Äckligt! Jag ryser! Äckligt! Äckligt! Fy fan äckligt! Vad gör jag nu? Kan jag åka härifrån? Jag fattar ingenting. Vad ska jag göra nu då? Jag fattar ingenting. Det där gick inte alls bra. Jag fattar inte vad jag skulle göra för någonting. Du skulle hitta spöket. Jag såg ju spöket, det var där. Jag skulle se, veta vilket det var. Det blir ingen donut, Victor. Men vad fan? Se vad fan är det? Vad gör du nu, Victor? Vadå, ska du gå ut och köra VR utomhus? Ja. Det har bara gått 5 timmar. Jag tänkte bli överkörd och dö. Jävlar! Men hur känns det att vara utomhus, Victor? Det känns väldigt, väldigt skönt. Rumsgräns. Åh, jävlar, hela parken har blivit rum nu. Nu är jag! Jävlar! Det här är asläskigt ju. Jag är i världen. Fuck! Jag ser det. Jag ser inga. Där ser jag lite hus. Men där ser jag bara stort och vitt. Jag ska hålla ut den. Nej! Vad har du gjort för någonting? Nej! Victor, det är så många som tittar på dig. Alla skrattar. Nej, det gör de inte. Pekar. Jag tycker det här är framtidens människa. Det rör sig dina händer framför dig nu. Yes! Felix. Vi lämnar honom. Jävlar, jag ser... Hej! De har fucking dragit. Vad fan! Kom ju Felix, fort! Nej! Han är för farlig. Jag gör något. Han är lagt. Jag får ringa penis dock. Hej. Victor! Du har varit... Du kommer få ännu en Minecraft-utmaning. Men jag har sett nej! Och om du lyckas, då kommer du få spendera en viss mängd tid på en äng. Det är så för oklart! Ja, du kommer få en timme på dig att rusta upp dig i Minecraft. Okej. I VR. Okej. Sen så kommer jag komma, Victor. Och då ska vi ha en duell, Victor. Det är VR versus PC-duellen. Jag ska visa att VR ändå är starkare än PC. Okay. Det låter jättebra, Victor. Okay. Du märkte inte att jag flyttar på mig. Ja. En timme. Ja. Det börjar nu. Åh, jävlar, jag kan så här ju. Jävlar! Emil? Jag är ensam. Du är aldrig ensam. Jävlar, jag börjar lära mig knapparna. Vem hade kunnat tro? Bench? Okej, okay, vad ska jag göra för någonting? Jag måste bygga lite verktyg. Jävlar, jag kommer krossa Emil ju. Det här kommer inte vara något problem. Okej, det är mitt mål är att jag ska samla ihop typ i alla fall iron armor och en sköld. Det måste vara en sköld när jag kommer.
Jävlar, det här är fan fett nu! Vet du, helt plötsligt, men det här känns fan coolt! Spade, spade! Svärd! Okej, nu ska jag samla på massa sten, massa sten! Åh, oh, koll! I love Minecraft! If Minecraft was a human, I would sleep with them! Nu ska vi bygga ett hus. My beautiful house! Åh! Oh! Jävlar, vad fett alltså! Taget är officiellt klart. Nu måste jag bara gå och... och ta med sten så jag kan bygga en stenyxa. Tack, tack. Nice, nu ska jag fixa lite trä. Där, och sen dörr. Åh! Oh! Hello! Emil Beercraft. Set on game mode to spectator mode. Vad fan, Emil! Emil är här någonstans. Jag måste fixa lite järn. Det är bra inför min fight med Emil. Ja! Yes! Alltså, järn! Bara bim, bara bom! Nu kommer jag ta det järn! Träna musklerna också, Emil! Jag kommer inte bara vara bättre än Emil i Minecraft, jag kommer också vara bättre än honom i verkliga livet! Åh, oh, fuck, jag vill. Okej, det fanns kossor där förut. Jag ska döda lite kossor så ska jag fixa mat. Dö! Yes, yes! It's gonna be bacon tonight! I'm gonna eat me some lamb chops tonight! Some steak tonight! Fuck you, creeper! Ta det! Det funkar! Jävlar, kan jag föra mot munnen så åt munnen? Nice, nu har jag sköld. Det här är perfekt. Bam! Titta på min hjälm! Titta, man ser, jag kan röra mig på mig. Alltså, jag är ju redo. Kom igen. Gud, jag var så irriterad nu. Oh my god. Victor. Ah! Okej, jag vet att du är här. Emil! Victor. Jag vet vad, du kan komma nu. Jag är redo. När är det min sanare? Det är min sak, okay, jag är redo. Då är fighten igång. Jag har sköld, jag har hjälm. Jag har svärd. Hur ska han kunna besegra mig? Jag ska stänga upp den här och sen ska jag ställa mig på ett bra vantage point. Emil Beercraft. Set on game mode to creative mode. Okej, Emil är online nu! Oj, jag är rädd! Vad fan? Vad fan? Jag kan inte köra creative! Emil, på riktigt! Kom igen. Fan! Kom igen då! Emil Beercraft. Set on game mode to survival mode. Iron hjälm och sen resten läder. Och så har jag ett ironsvärd. Tror du kommer klara det här? Jag vet inte. Jag vet inte hur svårt det är att slåss i Minecraft i VR liksom. Så där är han också. Han crushar också där igen, där igen, där igen. Okej. Nej! Okej, jag fick in ett slag på han. Nej, aj! Nej! Kom igen då! Fan, nej, nej. Vad var det där? Han hoppar jättefort ju. Varför kan jag inte få in något slag på han? Han fuskar ju! Jag kan inte slå honom! Varför kan jag inte slå honom? Där! Yes! Måste äta. Okej, okay, fullt liv. Yes! Nej, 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 vad gör han? Vad är det där? Han teleportar ju! Han teleportar! Nej! Nej, nej, nej! Nej, nej, nej! Jag slår mig jättemycket! Emil, du kan inte dö mot någon som kör i VR. Ja, men jag försöker ju! Nej, vad fan! Nej! Victor! 7 timmar, Victor, har du klarat VR. Och du har precis vunnit en halvtimme på en äng. Yes! När blev det liksom jobbigt? Alltså, första bäddagen bara. Jag har aldrig återhämt mig efter det, tror jag. Är det här den värsta 10-timmarsgrejen du gjort? Ja. Men, jag har men nu ska du få en äng, Victor. Ja. Nu ska du bli äng. Ja, inga mig. Poppy Field Armenia, relaxation video! Jag flyger ju. Nej! Jag vill inte det här! Åh! Åh, det var skönt. Jag vill sitta stilla! Njut, Victor! Nu! Jag är på... Oh my god! Är det här skönt? Poppy Field Armenia. Det är vackert. Nej! Vad nu händer flyger jag igen. Jag vill bara vara stilla! Ifall jag lägger mig så här kanske känns det super... Om du känner vinden. Ja! Ja! Oh, nej, nu flyger jag jättemycket. Nu, oh my god. Nu är det slut. Vart är mina kontroller? Det är den på marken, Victor. Vart är den? Jag orkar inte! Om du ska fortsätta vara i VR, Victor, ja. Då kan inte jag tillåta att du fortsätter vara ensam i VR. Ditt nästa uppdrag är att gå in i VR-chatt. Och du får inte lämna. Nej! Förrän du skaffat en vän. Du måste hitta en person i VR-chatt som säger till dig, I am your friend. Ja, jag kommer få så många vänner.
Ska jag vara... Nej. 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 Men vad är det här? Ah! I'm a burger. Det är hamburgare för duga. Och jag ska också få dem att bli mina kompisar. Go icebreaker. Meet new users. I'm a burger, yes. Yes, I am a burger. I'm great. This is the first time I'm playing VR chat. I am having a good time. Oh no, it's an alien. Good day to you. Hello, partner. Hello, partner. Where is the guns? I'm gonna take it that you're noob. Here, take this avatar, cause I don't like you. I don't like you wearing that one. I'm a burger. Do that. Click someone. You'll see a thing called clone avatar. Click it. Oh, okay. Oh. After that, click on the person that you're trying to clone. There. Oh. There. Now look at yourself. Thank you. Scroll down to safety and press allow untrusted URLs. No. URLs. You're trying to trick me. I have to. You. I have to run. No, I'm gonna show you how untrusted URLs work. I have to leave. Why? I don't trust you. You see, my status is known user. Oh my god. Herregud, han försöker lura mig. Han försöker 100% lura mig. Jag trodde verkligen att han var min vän. Unfriend. Yes. Och nej, han var snäll. Han verkar vara snäll ju. Fan också. Var ska jag gå nu då? Dragon Ball. Är den här? How do you do that? Put your hand next to your head and then press fire key blast. It's working. Oh! Oh my god! Yes! You're huge! Yes! I'm a small Goku though. Oh, there's baby Goku. Hello! Father! Yeah, I'm your father! Kakarot! Ah! You know everything! The power of Christ compels you! Can you be my friend? Thank you! Yes, my first friend in VR chat! Together we will be unstoppable with the power of friendship and violence! Leave my son alone! Jag har fått en vän! Victor, är det sant? Jag frågade den, can we be friends? And he said yes. Men sa personen, I am your friend. Han var min son. Jag måste gå på toaletten. Men Victor, då får du ju bara ta av dig VR-headset och göra det. Men nej, det kan jag inte göra. Jaha. Ifall jag ritar en linje. Ja. Då kan jag ju rita en linje till toaletten. Alltså att min gräns är på toaletten. Ska du sitta på toaletten fast i VR? Ja. Okej, men Victor. Om du ska gå på toaletten, då måste du kolla på Berg-Dalbanan-video. Nej! Kom igen, Victor! Yes, sir. Victor, nu är det bara rakt fram. Här är det! Jajamän, Victor. Aj! Aua! Och glöm inte bort, jag vill att du måste titta på videon hela tiden. Varför låter det som att han spyr? Spyr du, Victor? Ja, bra. Rädda händerna där. Jesus Christ! Här är det! Yes! Du var inne i VR-chat väldigt, väldigt länge. Ja. Så länge att nu är det bara en timme kvar. Ja! Hur känns det? Alltså, jag mår jätteilla just nu. Jag måste vara ärlig mot dig, Victor. Vad? Jag är inte nöjd med din prestation. Jag sa åt dig att han skulle säga till dig, I am your friend. Ja. Du misslyckades. Du måste gå plankan. Vilken ska jag ta? Ska jag ta Skybrush? Hero Academy or Plank? Du ska inte njuta av det här, du låter glad. Det här är jättejobbigt för dig, det är plankan. Det är fruktansvärt, läskigt. Är det hissmusik, Emil? Nej! Nej, men du ska gå plankan nu. Det är dom idag. Kan jag gå ut här också? Går du i luften nu? Nu går jag genom hissturen. Och nu, okej, jag fuckar upp. Är himlen? Nej! Hur känns det? Det känns äckligt. Jävlar! Jävla äckligt! Var det äckligt? Ja! Du är en buskis nu. Nej, Victor. Jag ser dig som en buske, men. Okej, Victor. Jag tycker inte du föll riktigt ordentligt där. Snart är klockan 8, Victor. Ja. Och då är det äntligen över. Men trodde du verkligen att plankan var det sista? Det där var en jävla skämt, Victor. Plankan är inte alls jobbig. Jag har förberett en YouTube-spellista med de absolut värsta VR-videoserna som jag har kunnat hitta. En timme av det värsta du kan tänka dig. Jag kommer ta det så bra. Du ska nu falla genom rymden, Victor. Det här är många människors värsta mardröm faktiskt. Du är i rymden, Emil! Hej! Nej, Victor, du tycker det är jobbigt! Nej, du tycks mig! Va? Nej! Du är fri, jag tappade loss! Min vän!
Va? Jäklar, jag flyger snabbt förbi alla planeterna. Ja. De är alldeles så nära varandra för att det ska vara verkligt. Neptunus, Emil! Det är Pluto kanske till med! Jag har lite jobbat ljus. Nu är det dags för den andra videon. Nej! Oh, det är en berg-dalbana. Var ska jag sitta åt? Vilket håll ska jag sitta åt? Oh my god, jag spyr. Alltså jag måste illa det här, det är inte sant. Alltså. Det är nice, Victor. Folk drömmer om att åka berg-dalbana. Det är en val i himlen. Oh my god. Oh, gud. Oh my god. Oh. Det är inte jobbigt alls, det är vackert, Victor. Okej, okay, Oj. Du måste röra dig, Victor. Du kan inte sitta still, Victor. Oh. Kom hit, Victor. Och berg-dalbana. Men megalodonen då, Emil? Nu går vi runt i cirklar här. Kom hit, Victor. Eller så tar du bara av dig med det sättet. Nej, nej. Var du mer illa? Ja, det gör jag. Åh, vad är det här? Det är bara minions, Victor. Jävlar. Ah, jätteminion. Vad är det som händer, Victor? Berätta för oss. Jag springer runt på tusentals. Nej, det är gigantisk minion. Det är minion också. Var illa? Ja, jag var illa. Åh, gud. För det är så hackig framerate. Mm. Det är 40 minuter kvar, Victor. Vad fan är det här? Vad är det här? Han gör det här mot sig själv. Nej, usch! Vad är det nu? Vad var det där? Nu blir jag uppäten. Nu ska du uppleva din värsta mardröm, Victor. Death metal-konsert. Det här var störigt ju. Och det störiga kan försvinna, Victor. Om du tar av dig VR-headsetet. Eller så rockar jag med musiken. Nej, Victor! Och jävlar, han har snurrande tumset. Nej! Han njuter för mycket. Men de har ju gärna ett spaj! This is Loch Ness Monster, the time of this opening. It was... Ja, det var den största berg-dalbanan som fanns. Det är snart 20 minuter kvar, Victor. Åh, jävlar! Just när man står upp blir ännu värre. Du måste stå upp, Victor. Alltså det hade varit jättebra för videon om du spydde, Victor. Nej, inte på mig. Du kanske måste röra dig mer om du springer med berg-dalbanan. Nej, det är värre. Gör lite mer. Nej, det är alltså... Yes. Aj! Om du sätter dig ner igen, då nyper jag dig. Aj! Jag är svettig. Okej, Victor. Då kommer en ny berg-dalbana här. Det känns som berg-dalbana är det du inte gillar. Alltså, det här är det värsta, jag vet med om. Åh, fy fan. Det här är framtiden, Victor. Det är så här alla kommer leva. Jag kommer aldrig någonsin sätta på ett VR igen. Tror att det är dags för dig att möta din största rädsla. Nej, inte armen. Jo, Victor, det är dags för armen. 10 minuter av det här. Sen är du klar. Det är något med det här som jag inte klarar av. Det är förmodligen för att jag har åkt det så många gånger. Och nu rör den ner. Gud, jag mår illa. Det är bara 4 minuter kvar. Vad är det här? Ställ dig upp, Victor. Nej, men jag vill ställa. Jo, sista 4 minuterna nu, Victor. Du kan klara det. Nej, men så på riktigt, Victor. Kom igen, Victor. Du kan klara det här. Det är mindre än 1 minut kvar, Victor. Yes! Det är 1 minut kvar, 19:59. Ja, jag kommer klara det. Stå rakryggad och ta emot din vinst. 30 sekunder kvar, Victor. Åh, gud, alltså jag blir... Kom igen, Victor. Rör dig. Du måste fira det här. Starta bara 15 sekunder. Åh, gud, alltså... Åh, oh, nej! 10 timmar i VR, Victor! Du har klarat det! Du klarar det, Victor! Klockan är 8, klockan var 10 när vi började. Och nu är klockan 8. Vad får jag för någonting? Du får ju det här som du alltid pratar om, att tittarna skulle tycka att du är cool. Men alltså, får jag testa den här berg-dalbanan en gång? Alltså, hur svårt kan det vara egentligen? Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tycker att jag är cool nu. Jag vill säga, det vill inte vara värt det, typ. Jag känner mig bara dålig. Men kommentera gärna vad ni vill att jag ska göra en 10 timmar nästa gång. Vad gör Emil nu? Stäng av! Stäng!